Ja, vi ska fortsätta med strängar. Och det vi hade gjort före rasten, det var att se att, ja, ska vi lagra ordet hej i en textsträng i C, så behöver vi en variabel med 4 stycken charplatser. Och vi kan lägga in det på det här viset. Ett tecken i taget, HEJ, och den här nollan som avslutar. Och det är alltså tecknet med teckenkoden 0. Man kan skriva så där också. Men man kan inte skriva så, för att det där är ju siffran 0 som har en teckenkod som inte alls är 0. Så att det här blir något helt annat. Vi kan, om vi vill, definiera variabeln s på det här viset istället. Som man kunde göra med rejer, det vill säga ge ett startvärde. Så blev det lite lättare, men inte så mycket lättare. Eller så finns det förstås ett sätt i C att skriva textsträngar som vanliga textsträngar. Det vill säga sådär. Inom dubbelfluttar. Vi har ju sett det en massa gånger, till exempel när vi skriver ut saker med pengar. Så kan vi. Och igen då, som vi har sett tidigare, C-kompilatorn kan räkna. Här uppe ser den att det är 4 stycken tecken. Så att vi kan skippa den där 4. Och samma sak här nere. Vi kan skippa den där 4 också. Och bara skriva 2 klamrar utan någonting emellan. Och då räknar C-kompilatorn till 4. Inte till 3, utan det är ju en nolla på slutet där, även om den inte syns. Okej? Okay. Då ska vi ta ett exempel. Vi ska läsa in en sträng och sen skriva ut den baklänges. Så att om jag har ett körexempel, man skriver till exempel hej, utropstecken, så ska programmet svara utropstecken J-E-H. Vad behöver vi tänka på då? Ja, vi behöver ju någon typ av lagring här. Vi måste läsa in strängen i utropstecken och lagra den internt i programmet. Här behöver vi lagra den. För att sen när vi ska skriva ut den och börja på slutet här, så måste vi ha alla de här tecknen tillgängliga så vi kan skriva ut. Så vi kommer att behöva ett program heter med en strängvariabel. Det gör vi. Jag skriver en klod sdriv.h int main startklammer. Och så börjar vi med, låt oss kalla variabeln s, och jag tar till 10. Och det kan vara bra att, för att man ska komma ihåg att vi alltid ska ha en extra plats i strängvariabeln för den där nollan, så brukar i alla fall jag skriva på det här viset, plus 1. Så att när man skapar plats för en sträng som variabeln s här, ja, så om jag har tänkt att det ska vara 10 platser, så skriver jag 10 plus 1, inte 11. Okej? Okay. Sen ska vi läsa in den, och allra lättaste sättet att läsa in är scanf. Den kan ju läsa heltal och flyttal och tecken, men den kan läsa hela strängar också. Och då finns det en procentspecificerare som
kanske föga förvånande är procent S. Och så skriver jag rejen, eller sträng, körrejen, S som argument. Och två kommentarer om det. Till att börja med, att det står S där och S där, det är inte något magiskt, utan det är bara att jag, både jag och de som hittade på standardbiblioteket i C tycker att sträng kan man förkorta med S. Det där hade kunnat heta Kurt lika gärna, så hade man fått skriva Kurt där, men det ska fortfarande stå S där. Och det andra är, ni kommer ihåg att jag sa att man kan inte hur som helst skicka rejer till funktion som har funktionsargument. Utan det som händer då är att egentligen så blir det en pekare av det hela. Det vill säga, scanf, tidigare när vi har läst in saker med scanf så har vi alltid satt ett och-tecken framför det. Till exempel om det är en heltalsvariabel så har vi satt och-tecken och sen en heltalsvariabel. Just för att scanf, när scanf här borta får ett anrop, nu ska du läsa in, då vill scanf ha en pekare till den variabel, den plats i minnet där det inlästa värdet ska lagras. Här blir det så automatiskt. För, som jag sa då, skriver man namnet på en array som ett argument till en funktion. Ja, det som händer är att det blir en pekare. Pekaren går till första elementet i arrayen. Här har vi arrayen S. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 platser. Skriver jag bara S så blir den pekare till den faktiskt. Och här borta, scanf, får den där pekaren och kan alltså lägga in det som den läser direkt i arrayen S. Man kunde ha skrivit på det här viset istället. Istället för S så kunde man ha skrivit S klammer 0. Ja, då är det ju första elementet jag anger med det. Och sen ett och-tecken framför. Ja, då blir det ju en pekare till första elementet. Det är alltså samma sak. Och denna hela förklaring är då bara för att förklara varför vi inte behöver ett och-tecken här framför S när vi har behövt det när vi läst in till andra variabler med scanf. Kan man skriva ett och-tecken när det blir något fel? Det blir fel datatyp då. Det kommer fortfarande vara en pekare dit. Men C-kompilatorn kommer att tycka att ja, det är visserligen rätt minnesadress vi jobbar med, men typen stämmer inte med det vi förväntar oss. Här ska det vara pekare till en char, eftersom första elementet är i en char. Och då kan man få en varning i alla fall från kompilatorn. Chansen är väldigt stor att det funkar, precis som man har tänkt sig, men det är egentligen fel att göra så. Okej. Om vi kör det där nu så läser vi alltså in hej. Litet H, litet E, litet J, utropstecken och sen den där nullbyten eller noll. Kör. Vi hade kunnat göra det här för hand med getchar. Vi har ju sett hur man läser en hel rad med getchar. Vi skulle kunna läsa med getchar. Men då blir det ju lite krångligare. Då måste vi hålla reda på. Ungefär som vi gjorde när vi läste in de här flyttalen till arrayen när vi skulle summera. Då måste vi hålla reda på hur många vi läste in nästa plats. Vi får komma ihåg att lägga dit den där nollan på slutet och så vidare. Så att det blir ju rätt mycket krångligare. Med scanf är det lättare då, för att ja, då bara skriver scanf och sätter S. Okej. En sak man kan tänka på när det gäller scanf, det är att procent S, ja, det läser in en sträng. Men vad är en sträng för något? Är det hela raden eller vad är det? Nej, det är inte hela raden, utan det är ett ord. Och ord betyder då fram till nästa blanka tecken. Så hade jag skrivit, låt oss säga ett blanktecken och sen någonting mer. Hej hopp.
Då är det så att Scanf procent S läser bara det här. Det där motsvarar Scanf procent S. Så då lämnar den kvar det här och läser inte det. Eller rättare sagt, nästa gång vi gör Scanf procent S så kommer den läsa det. Okej. Då har vi kommit en bit. Då har vi läst in den. Nu ska vi skriva ut baklänges. Vad är det första vi behöver göra för att kunna skriva ut baklänges? Ja, ta reda på hur många tecken som har skrivits in. För att om vi ska skriva ut den här, då ska vi ha en färg som jag inte har använt. Position 0, position 1, position 2, position 3. Och antalet inlästa tecken är 4. Ja, 5 om man räknar med rummar. Vi ska alltså börja på position 3 i array. Och hur får vi fram det? Ja, vi kan ju göra en liten loop här. Jag börjar med att göra variabeln startPos. Och så sätter jag den till 0. Frågan är, ska den returnera antal inlästa tecken? Nej, den returnerar antalet procentgrejer som den lyckades läsa in. Ja, den returnerar här returnerar den 1. Det kan man ha nytta av sen om man läser in tal till exempel. Om den misslyckas med att, om man skriver Kalle och den ska läsa in ett helt tal. Då kan man få skannen för att returnera något. Så ser man att det inte läser. Men, hur hittar vi nu positionen på slutet? Ja, så här kan vi göra. Startposen 0 och så länge som den platsen vi tittar på inte är en lurbat. Jag skriver alltså while s-klammer startpos. Så länge det är skilt från ett sånt här lurtecken. Så stegar vi fram startpos med ett. Jag skriver plus plus. Startpos. Och vill man vara kompakt så kan man stoppa in plus plus där. Det gör vi inte. Den där while-loopen kommer alltså att kolla på startpos 0, inte 0, startpos 1, startpos 2, startpos 3. Men startpos 4, ja, där fick den en 0. Men vi ska ju inte börja på 4 utan vi ska börja på 3. I och med att vi gick ända tills vi kom fram till nollan så har vi gått ett steg för långt. Så låt oss skriva minus minus startpos för att backa ett steg. Eller startpos är lika med startpos minus 1 kan man skriva. Så, nu har vi kommit till den platsen här där vi ska börja skriva ut. Det här med att räkna tecken i en sträng, det är inte en helt ovanlig operation. Så därför finns det förstås en färdig funktion som gör det. Det vill säga, vi kan byta ut hela den där biten mot, ja, det behöver fortfarande variabeln startpos. Och sen anropar jag funktionen strlen som är förkortning för string length, alltså stränglängd. Och stränglängden s ger då 1, 2, 3, 4. Den ger 4 så. Men startpositionen skulle ju inte vara 4, det skulle vara 3. Så jag får skriva minus 1 här. För att om jag har 4 tecken så sista tecknet är position 3. Så kan jag göra istället. Och så bör jag göra istället, för det finns ingen anledning att hålla på att stega fram själv med plus plus och minus minus när det finns en färdig funktion. Och strlen, stränglängdsfunktionen, ja, den finns förstås inte i strio-paketet, utan då finns det ett annat paket, en annan inklusion som heter string. Och då lägger jag till här i början av programmet, include string.
Där finns det fler praktiska funktioner, till exempel för att kopiera strängar, jämföra strängar och så vidare. Ja, nu är vi... har vi kommit ganska långt. Vi har vår sträng inläst. Vi vet hur lång den är, vad vi ska börja skriva ut. Så att det vi behöver göra nu är bara att gå igenom alla platser i strängen och skriva ut de olika bokstäverna. Baklänges. Och det lättaste är att göra en for-loop. Jag skriver for. Och eftersom jag uppenbarligen förutsätter att jag har en modern C-dialekt, det vill säga att jag har definierat den här variabeln startpos mitt i programmet efter scanf:en, så gör jag så här också. Jag gör en variabel i som börjar inte på 0 förstås, utan jag börjar ju med 3, eller rättare sagt startpos. För det är där jag ska börja. Så får int i är lika med startpos. Villkoret lämnar jag, det ska vi prata om hur det ska se ut. Men uppräkningen eller förändringen av variabeln i varje varv i loopen, ja, där är det förstås så att man ska inte skriva plus plus i, för att vi ska ju minska i. Vi ska börja på 3, sen 2, sen 1 och så vidare. Och i varje varv i den här loopen, vad ska vi göra? Jo, vi ska skriva ut ett tecken, och jag använder putchar för det är lättast. Jag skulle kunna använda printf%c, men putchar känns enklare. Och det jag ska skriva ut är s klammer i, alltså it-positionen i sträng s. Så. Och vad har vi kvar? Jo, villkoret. Hur ska det se ut? Hur länge ska jag hålla på att skriva ut strecken? Så. Var det rätt? Nej, är större än eller lika med noll. Just det, större än eller lika. Mindre än noll är ju fel, för att det börjar på 3, det är inte mindre än noll. Utan vi ska hålla på så länge som det är 3, 2, 1 och även nollan ska skrivas ut. Jag får inte skriva större än. Det är när det blir minus 1, då har vi kommit förbi första tecknet, då ska vi stanna. Sådär. Och sen, bara för att ha ett radslut på slutet här så att eventuella nya saker kommer på en egen roll, så skriver jag ut ett radslutstecken också. Och sen är programmet klart, så jag skriver det term. Och så har du väl med det här laget insett att om man kör det här i Visual Studio som ett textprogram, så att det kommer upp i en liten svart ruta, så gör man bara så här så kommer utskriften att försvinna innan man hinner se den, så att vi får lägga in en GetCH eller någonting sånt. Om ni jobbar i Visual Studio, det är ju liksom bara just det fallet att man har konsolprogram i Visual Studio på Windows. I många andra sammanhang så slipper man det här. Kommer inte räkna minus i innan när du kör position 3? När man skriver minus på vänster sida. Och tänk på att det här är egentligen bara ett annat sätt att skriva en while loop som ser ut så här. Int i är lika med startpost, det vill säga initieringen av loopvariabeln gör vi först. Sen har vi while i är större än eller lika med noll. Sen har vi innehållet i kroppen här. Putchar s klammer i. Och sen sist i loopen så kommer uppräkning. Så att det här görs ju sist i varje varv. Och då spelar det ingen roll där om det står i minus minus eller minus minus.
Vi använder inte värdet av det här uttrycket. Okej? Okay? Det går ju att göra en while loop av det här, och sen en liten while i... Ja, man kan göra en while loop med minus, minus, i och minus, minus, i division. Okej. Okay. Då ska vi prova en annan inläsningsfunktion. Säg att vi faktiskt ville ha hela den här raden. Hej hopp, och inte bara första ordet. Ja, då funkar inte scanf+s. Utan då får vi ha någon annan, något annat sätt att läsa. Vi kan göra det med getchar. Vi läser tecken för tecken. Vi har ju faktiskt läst rader med getchar tidigare. Det är bara att vi inte har lagrat resultatet i en char-array på det här viset. Det skulle vi kunna göra. Eller så använder vi en annan funktion. Och ett sätt att läsa in en rad, det är funktionen getS. Och nu ska vi se ett exempel på det. Vi ska göra ett program som läser in en rad. Och vi kan ju ta samma exempelinlag, att man skriver hej, mellanslag, hopp, mellanslag, och sen trycker man på enter. Och då ska programmet tala om hur många mellanslag det var på raden. Det vill säga att vi ska läsa in hela raden, lagra den i en array, och sen skriva ut att ja, hur många mellanslag är det på den raden? Ett. Antal ett. Det programmet ska vi göra. Ja. Jag inkluderar str.io.2. Jag ska jobba med strängar, så det är väl lika bra att ta string.2 också. Jag startar main-funktionen och jag behöver en array då, så att låt oss skapa arrayen S. Och det ska få plats 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tecken. Plus den där nullbyten minst. Och så läser vi, och getS är nu lätt att anropa. Man skriver helt enkelt getSS. Vad den gör är att den läser in raden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11 platser fanns det. Den läser in raden. Lagrar den. Och sen den här avslutande nullbyten. Vi har skrivit ett radslutstecken genom att vi tryckte på enter efter att raden var, efter att vi skrev raden var på slutet av skrivet. Men det kastas bort. Det läses in av getS, men sparas inte i strängen. Så det ligger inget radslutstecken på slutet. Och alltså getS skiljer sig från scanf+s genom att den läser hela raden. Okej? Okay? Och vi skulle räkna antalet mellanslag. Ja. Vi behöver en variabel antal som ska användas för att räkna, och vi kommer den här gången ihåg att sätta den till 0 från början. Vi vill veta längden på den här, så att vi vet när for-loopen ska ta slut. 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det vill säga, den är ju 10 lång.
Så SDR-len kommer att returnera 10. Och för att göra det lite enkelt för mig nu så gör jag variabeln längd. Felstavat, men man får enligt standarden inte ha oerhört, så att jag vet att längd. Och ja, jag anropar SDR-len med S som argument. Så får jag ju längden 10. Variabeln längd innehåller 10. Och vad behöver jag göra nu? Jo, jag skriver en loop, en for-loop, som går igenom alla positionerna från 0 och upp till 9. Och då kan vi göra som vi brukar göra, då blir det inte det här krånglet med när man börjar uppifrån och ska sluta på nollan på rätt sätt, utan vi gör som vanligt. For int i är lika med 0, så länge som i är mindre än längd. Och sen har vi plus plus i varje varv. Och vad är det vi ska göra inne i loopen? Vad ska vi göra inne i loopen? Kolla rätt tecken och hjälpa med den här tecken. Jag skriver så här. Om det aktuella tecknet, alltså position i regel S, alltså S-klammer i slutklammer, om det är lika med ett blanktecken. Och ett blanktecken, jag ritar det på tavlan som en liten ruta. Det syns ju ingen ruta när man skriver i Kissin Editor något, men för att visa att det är ett blanktecken där. Så, om detta var så att det var, ja, då ska jag öka antal med 1. Så jag skriver det där på plus plus antal. Så. Okay. Och det här kommer visserligen att fungera nu, för att den här if-satsen med sin santgren, det är en enda sats. Men det är inget fel att sätta dit klamrar runt. Och jag tycker till och med att det är bra att sätta dit klamrar, för att så fort det är mer än en rad så skulle man kunna bli lite förvirrad. Så jag tycker det ska vara klamrar. Och vad var det mer vi skulle göra? Jo, vi ska skriva ut resultatet när vi är färdiga. Så då blir det ju printf på slutet. Printf antal kolon procent d bakom streck n. Och ja, den heter ju antal. Och hade det varit på datorn så hade jag kanske kallat det för antal mellanslag. Men nu när jag ska skriva det på tavlan så tror jag. Och jag avslutar hela main-funktionen med return null och en slutklammer på det här viset. Så. Kommentarer på det. Inget konstigt. Oh, det finns ett problem som vi ska ta upp här nu, och det är att så här ska man egentligen inte göra. Och det stora problemet med just det här programmet nu, det är vad som händer om vi fortsätter att skriva. Vi skriver inte bara hej hopp, utan vi skriver tjosan efteråt. Och då kommer ni ihåg vad som händer med flyttalen. Hej hopp tjosan. Då blir det ju så här istället. Så.
Och nu har vi precis som förut skrivit utanför rejen. För Gettes kollar inte några storlekar. Gettes kan faktiskt inte kolla några storlekar. För att vi kommer ihåg funktionsanrop. Jag skickar en pekare till rejen S. Och här borta står Gettes. Får den där pekaren till någon plats i minnet. Så Gettes sätter igång och fyller på. Läser från inmatningen och fyller på här alldeles eftersom. Och Gettes vet faktiskt inte hur stor den här rejen är. Den kan inte göra något annat än fylla på. Och det där är ju ett problem. För att, ni kommer ihåg, programmet får nu odefinierat beteende. Det kanske kraschar om man har tur. Det kanske ger fel svar om man har otur. Det kanske ger, om man har riktigt rejäl otur, rätt svar just då när man provkör det. Men lite senare, när man har satt det i drift i flygplanet eller vad det är, då ger det fel svar. Och det här är också ett säkerhetshål, för att säg att man skriver över delar av programmet. Så att en elak typ kan då mata in någonting här som skriver över delar av det körbara programmet. Det är lite mer komplicerat på riktigt. Och sen så gör programmet något helt annat. Som den som skriver in det här har hittat på. Och då har man fått sin serverrota eller något sånt olämpligt. Så därför så ska vi egentligen på riktigt inte använda Gettes. Och samma sak gäller, jag fortsätter att skriva rakt över här, och inte scanf procent s heller, för att den har samma problem. Scanf, jag skickar aldrig med till scanf hur stor den här variabeln som vi skulle läsa in till var. Så att de här två sätten är egentligen fel. Det ska vi undvika. Utan vi bör använda någon funktion som faktiskt kollar att det finns plats. Och då finns det en sån funktion. Den heter fgets. Och i det här fallet så skulle det gå att helt enkelt stoppa in FGS här istället. Det vill säga, istället för bara GTS som det står där, så får jag skriva, då ska jag ha någon plats att skriva det på. Nu blir det väldigt kladdigt, men det gör inget, tycker jag. Jag skriver FGS, och vilka argument ska jag skicka till FGS? Ja, till att börja med S. Precis som Gettes så behöver FGTS. Den stängd man ska läsa in till. Och sen skickar man med storleken. Och ni ser ju att den är 11. Så jag kan skriva 11 där. Men då har vi samma problem vi har haft förut. Det här med att om jag gör en ändring där så får jag komma ihåg och göra en ändring där också. Så att då kan man använda en operator som heter SizeOf. Jag kan skriva size of s på det här viset. Men jag tror inte att jag behöver en parentes, jag kan bara skriva size of s. Så. Då tittar C-kompilatorn på den här variabeln s och säger att ja, den är ju 11 stor. Och så översätter den där till 11. Och sen så ska man tala om varifrån fgts läser. Gettes och vanliga scanf. De läser ju från standardinmatningen som normalt är tangentbordet. Men FGTS kan läsa från flera ställen, så jag måste skriva STD-IN som är då namnet på standardinmatningen. Så. Om jag gör så där istället, då får jag inte den här typen av buffer overflow som jag fick med, eller riskerar att få med GTS. För det som händer är att FGTS kollar på storleken. Och när man då börjar mata in mellanslag och tjosan, då slutar den läsa. Den slutar läsa efter
det utropstecknet. Och så kommer jag då lägga dit en avslutande nollbyte där. Så det blir alltid en riktig sträng med avslutande nollbyte. Men den läser inte mer än som får plats. Förutom det. Okej. Okay. En fråga där. På SPR Knäckt. Mm. Du sa att det är lite mer inklusive avslutstecknet. Eller rulltecknet? Nej, exklusive då. Exklusive. Så att... Så, i det här fallet... så när du läser i kvarropen där, blir det rätt? Ja, det blir det. Längden nu kommer att vara 10. För att det är ju de här 10 tecknen. Ja, just det. Och man kör ju så länge som det är mindre än längden. Ja, okay. Det är målet. Något annat? Jag har ett par, eller ett exempel här som vi kör nästa gång. Då ska vi använda FGTS för att läsa in ett lösenord. Och vi kommer att se att det blir lite specialsaker här. För att till skillnad från GTS som läser avslutstecknet och sen inte lagrar det, så funkar FGTS lite annorlunda. Den lägger faktiskt avslutstecknet också i den inlästa variabeln. Nu, i det här fallet så fick vi inte med något avslutstecken. Vi fick bara med strängslutstecknet för att vi slutade läsa när vi kom till radslutet. Men i en del andra fall så behöver man tänka på det. Men det gör vi nästa gång så att vi är slut för idag.